Hej, välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och det här avsnittet ska handla om hur man maximerar sitt luckägg. Det går till så här, säger jag i alla fall. Jag vet inte om det är exakt det bästa sättet, men det här är det bästa sättet jag vet. Du går in här, kollar på äggen. 44,8. Det innebär att det är 200 meter kvar tills det har knäckts. Och då kommer jag sätta på, sen gå in på här och sätta på ett luckägg. Börja låta det gå. Samtidigt nu kommer jag gå upp här, hela vägen förbi här, och jag bor ungefär där. Då kommer det vara ungefär 200 meter. Jag ser till nu att evolva Pidgeys under tiden med luckägget på. Sen kommer jag hem och då kommer den ha gått de här 200 meterna åt mig. Sen jag har jag evolvat allting och jag vet att det är några minuter kvar tills jag kan knäcka mina fem ägg. Då går jag ur, låter mina ägg evolvas, eller låter mina ägg knäckas. Och efter det fortsätter jag evolva så mycket jag hinner. Så alltså, när äggen är nära, så sätter man på ett lackägg. Du går in här, börjar gå nu, du går samtidigt. Kollar hur mycket jag har här, det kanske blir Weedle, men vi säger ta Pidgey. Och så börjar jag trycka för att evolva. Och så bara kör jag på tills då jag tycker jag har gått 200 meter, och sen bara kommer jag hem och sätter mig och så bara fortsätter jag med att evolva. Och då kommer jag ju få, istället för att få 2500 för mig, så kommer jag alltså få 5000 istället, så det är ganska mycket bättre. Och samtidigt nu så evolvar jag alla mina Pidgey, Weedle och Caterpie och Rattata. Hoppas ni förstod vad jag menade. Men vi ses sen när jag kommer hem till lägenheten. Okej, lite mörkt här, men nu sitter vi på lackägget. Har 30 minuter på mig. Tänkte försöka ta de här stoppen igen. Ska upp och ta det här. Men nu kommer jag försöka börja med den här kartopien. Börja att evolva. Om vi kommer igång, då kör vi. Fångar den på vägen här. Nu har jag gått en bit fram och börjar närma mig mitt hem. Nu kanske jag har gått 100 meter ungefär. Så tar vi dig. Tackar. Tycker jag var inget viktigt att fånga. Kör vi nästa. Fortsätta. Ja. Det är egentligen uppe nu. Det var lite hektiskt här att springa upp. Som du säger, jag evolvar Pidgeys på Pidgeys. Jag har evolvat ganska många. Jag tänkte bara visa här en, ungefär som en evolvsvideo här. Men här är en riktigt hög Pidgey bara för att fortsätta. 554, det var bland mina högsta jag haft. Så den är riktigt hög. Den kan bli nog 1100 hoppas jag på. Så det innebär nu bara evolvar jag runt. Alla bara eftersom 1010. Ja, det är nice. Nästa PD. Och så här går det bara runt nu. Så nu har jag gått förhoppningsvis tillräckligt ordentligt att mina ägg kommer knäckas. Så nu när jag stänger av det här så kommer mina ägg knäckas. Mina 5 km ägg. Och det innebär att jag kommer inte få 500, jag kommer alltså få 1000. Så jag tänkte faktiskt prova det nu på direkten för att onödigt att ni bara ska se när jag utvecklar och utvecklar. Så då går vi ur. Stannar upp lite och där. Tajmat. Så nu kommer jag få dubbelt för de här. Så jag tajmar in med äggen. Och jag evolvar samtidigt. Ingen speciellt där. Tar vi nästa. Och nu går tiden också, så nu kan jag inte evolva någonting. Men jag får ju extra för äggen. Nej, ge mig off. Ge mig en Growlithe. Execute. Det är väl det. Helst i bra IV. Det är det jag väntar på. Porygon är ju alltid kul att få den. Håll iväg, ja, okej. Okay. Kan vara för generation 2. Boom, nästa. Så som sagt. Så har vi nästa, fjärde. En Abra. Lite roligt så, men inte mer än det. Sista, Mr. Mime där heter jag. Kom igen. Stadio, nej. Fem ägg ytterligare som jag inte vill ha någonting av. En Sparrow,
närheten har vi inget speciellt. Ser ni? Över 30 000 XP där på direkten var boom. För jag har valvat så mycket. Halva tiden har gått och nu har jag som sagt bara 10 km regel. Jag ska försöka spara upp till 9 men jag vet inte om jag kommer orka det. Ni kan skriva i kommentaren om det är någon som vill se att jag knäcker 9-10 km regel, så kanske jag kan försöka kämpa mig till det. Men annars så knäcker jag dem tidigare. Det är, se till att likea och kommentera vad ni liksom vill se. Så kanske jag kan fixa det. Men då har jag nu gått, vi ska se. Härifrån, där är ett lör på där. Nu därifrån ungefär jag började gå. Då har jag började filma. Ni ser prickarna där. Hoppas det. Så där började jag gå. Det här är ungefär 200 meter som jag har gått nu. Och så är jag hemma nu i lägenheten. Och har alltså hunnit gå tillräckligt mycket för att äggen ska kunna knäckas. Och så har jag gått hela den här vägen då. Hela vägen här med lackägg och evolvat samtidigt. Och så tycker jag att nu har jag kommit hem, varvat ner mig. Satt mig, fortsätter evolva lite, visa er. Ja, och sen bara bytte jag rätt då. Vi kan ta en... Jag kan faktiskt ta den här. Den här har jag faktiskt stjärnat för jag tycker den är trevlig. Här ska ni få se sista. Så det var allt för Johans Pokémon Go, detta avsnitt. Vad då? Hur man maximerar sitt lackägg. Det här är det absolut bästa sättet jag kan komma på i alla fall. Knäcka ägg samtidigt och evolva. Och så går lackägget under tiden. Det är helt maximalt. Man får ju extra mycket såklart om man har 10 km. Då får man 2000 för varje. Så om jag har 9 stycken får jag 18 000 med lackägg på. Och samtidigt kan jag evolva. Så kan man möjligtvis få upp till 100 000 XP. Jag fortsätter vara på. Jag hoppas jag kommer över 500 000. Vi kan bara ta en snabb titt var jag ligger nu så får ni se i nästa video hur långt jag har kommit. En snabb titt. Oj, jag är redan över 500 000 nu. Helt underbart. Nu har jag alltså 250 000 kvar till level 32. Eller till 33. Sätter på en till evolve här. Piper det till. Fortsätter evolva, jag kan evolva en del till. Okej. Så testa det här nu med lackägget. Se till att gå precis så ni har kanske 100-200 meter. Och så sätter ni på ett lackägg och börjar gå. Evolvar. Och sen går ni ur när ni tycker ni har gått tillräckligt. Så knäcker ni alla ägg och sen fortsätter ni evolva. Sen kan ni gärna trycka på... Ni ser videon här nedanför som kommer upp alldeles strax. Eller som kanske redan är uppe nu. Tryck på den. För att se nästa. För att se ett annat avsnitt. Likea som ni vet. Videon, det vill jag ha. Prenumerera jättegärna. Vi är uppe i 9 prenumeranter. Jag vill upp till 10. Det är inte så mycket men det är en nystartad kanal så jag hoppas på det. Okej, ha en fortsatt bra dag och så ses vi i nästa avsnitt. Och testa det här nu. Sista grejen här bara. Pidgey, Caterpie, Weedle. De tre krävs det 12 för att evolva. Så det är de ni ska satsa på. Sen har vi Rattata som är ganska lätt att fånga. Så det är Pidgey, Weedle och Caterpie. De är definitivt de bästa. Ha det så bra.